Vi är äntligen i Norrland och nu ska vi hitta Umeås bästa burgare. Häng med! Som sagt, äntligen i Norrland och äntligen Umeå. Och det blir ju många burgare idag alltså. Ja, precis. Och lite elakt eller på att säga. Det blir både högt och lågt. Vi ska testa de ställena som vi och ni associerar med både Norrland och Umeå så långt vi kan. Ja, precis. Och det är några riktiga favoriter. För vi har ju faktiskt en 5 som vi ska testa igen. Det ska bli riktigt kul att testa den och resten av sortimentet som finns här. Let's go! Det är maj. Vissa möter sommaren. Det känns som att vi jagar i kapp vintern här i Umeå. Vi sitter bredvid en snödriva här. Men vi är vid Kuben. En cool, jättestor svart container. Mitt i ett industriområde. Det är Tobys liksom mecka här. Det. Ja, jag älskar det här. Och det är tidig förmiddag och det är helt tjockfullt här. Så det är kul. Ja, men de öppnade ju för typ 2 minuter sedan och det är mycket folk här så att det är nice. Ja. Så vi har tagit in varsin dubbelburgare. Det är 2 gånger 120 grams kött på båda. Jag har en väldigt klassisk cheeseburgare. Det såg som det skulle vara 4 skivor ost, men jag tror att de faktiskt bara har fördelat ut dem över de 2 puckarna. Så hade det varit en enkel hade jag också fått 4 skivor. Och jag har ju då en kaptenen med bacon, sallad, tomat och var det någon chili mayo? Chipotle mayo. Titta, Selina har börjat lära sig lite grejer. De har kört ner en cocktailpinne genom, vilket vi aldrig är ivriga förespråkare av, men i det här fallet tror jag att den nästan behövdes. För att de är supermaffiga de här. Ja, det är tajt här. Jag öppnar lådan så att allting kan droppa ner i lådan om jag spiller. Men rätt schysst, jag gillar brödet. Jag gillar, liksom, det är fint uppvärmt. Det är bra stuns i det. Ja, men det enda som är oroande är ju den här pinnen. Jag kommer nog låta den sitta i första tuggan. Ja, vi ses på andra sidan. Gör vi. Ciao. Jag ångrar att jag tog ut pinnen. Jag var tvungen att stoppa tillbaka den. Den var åkt åt alla håll. Ja, men det är det jag känner. Hade inte pinnen suttit där så hade nog allt åkt ut på första tuggan. Och det är tyvärr liksom, det är lite av ett generalfel. För man måste faktiskt kunna bygga en burgare som går att äta. Som håller ihop. Men jag fattar ändå, man vill maxa. Det är som när jag bygger en burrito hemma liksom. Det blir för mycket. Man äter ju inte tacos om inte brödet går sönder. Precis. Men första intrycket, grym stekyta. Jättemycket smak, bra svartpepparmängd. Men köttet är nästan lite knaprigt i texturen liksom. Ja, mitt är nog lite inte lika välstekt, men ändå liksom fin yta, mycket pepparsmak. Jag tycker att chipotle mayo nästan är lite mesig för att kalla sig chipotle mayo, så att, alltså, jag är nästan så här, de kunde ha lurat mig och sagt att det var hamburgardressing. Men jag gillar salladen är strimlad, tomaten är supertunt skuren och helt rätt temperatur så att salladen hänger med. Ja, men tomaten är supertunt skuren och rätt temperatur så att den liksom ger väl ingenting, men den tar inte heller ifrån som tomat annars gör. Baconen är krispig, knaprig, fin. Stekta löken, trevlig, tunt skuren också, så att det är ju mycket rätt men ändå några små fel. Jag tycker den kunde ha smakat lite mer. Jag får mycket smak från köttet, men jag tycker inte de andra ingredienserna lyfter ordentligt. Eller någonting med picken. Vill du byta? Jättegärna. Jag la ner i lådan. Ja, vi gör så. Vi byter låda bara. Det var lättare så.
En liten intermission pommes också. Jag gör så här, för jag vill ju få lite pickle. Ja, det är längdskuren pickle, så att minuspoäng på det. Jag fick anstränga mig för att liksom bita av den så att den inte skulle följa med ut. Men jag tycker picken bidrar. Mycket. Jag håller med, det är ju en klassisk cheeseburgare. Här kommer ju pepparn ännu mer igenom. Liksom. Men den här tycker jag var godare. Det händer mer i den liksom. Det håller jag med. Jag tycker de har hittat ganska bra smakkombinationer. Men det är ju liksom, den är lite för såsig. Jag hade gärna haft mer tryck i chipotle mayo. Men det här är liksom bra. Kul! Ja, verkligen. Jättebra start på dagen, Umeå. Ser verkligen fram emot att utforska hela dagen. Ja, pommes var goda. De här slinker ner. Matiga, välfriterade, välsaltade. En bra portion också. Ja, men jag hoppas att Umeå håller liksom den här nivån. Men jag tror att nästa ställe kanske inte gör det. Cliffhanger. Verkligen. Ja, jag ska hänga från en klippa nu, känner jag. Vi låter de andra äta, det är lugnt. Ja. Ses där. Säga välkommen till Norrland på riktigt. Vi är på Frasses. Ja men verkligen. Alla ställen ligger ju såklart i Norrland som vi käkar på idag. Men Frasses, alltså associationsmässigt så är ju det här en norrländsk kedja. Max i all ära, Max finns ju överallt nu liksom. Jag tror Frasses finns på 25 ställen eller någonting sånt där, 27 eller något. Så de är ju också riktigt stora. Och nu avslöjar jag min ålder. Jag gillar inte att prata med min ålder för jag har medelålderskris som fan. Men de har funnits lika länge som mig. 1975 i Luleå startade. Så det är en ung, vital, härlig börjarkedja. I sina bästa år. Mycket kraft och energi att ge. Så... Exakt så. Ja, just det. Den är... Du tog en riktig klassiker. Precis. Den börjarkedjan är lika fräsch som mig och min burgare. Och jag som har kungligt blod tog ju Skrov Royal. Det är med Västerbottenost. Annars tror jag att det är ungefär samma liksom. Ja, men de ser ju väldigt olika ut. Väldigt olika. Men jag tror det är samma förutom det. Och kanske lite köttigare köttpuckar verkar det vara också. Du har väl inget mellanbröd? Nej, det har han. Nej, precis. Men vi har räksallad. De bjöd på räksallad idag. Och jag hade dagens lunch, jag fick en delikatoboll. Och vi har pommeskrydda. Och jag vet inte. Det var länge sedan jag var så här glad, känner jag. Ja men faktiskt. Livet är härligt, solen skiner också. Som det alltid gör i Norrland. Så gör det alltid i Norrland. Jag vet att inte du lever. Jag bara är så här barnsligt förtjust. Hur ofta är man i Umeå liksom? Nej. Så det ska faktiskt bli väldigt roligt. Jag har käkat på Frasses tidigare. På 90-talet. Det är liksom så långt... jäklar. Kladdig. Ja. Här snålar de inte med någonting, hör du det? Extra allt. Ja. Ska vi köra? Ja, det gör vi. Skål! Den står lite sås i mustaschen. Lite. Nej, alltså jag är högre upp på, precis under läppen. Förlåt, bra. Mustasch i såsen. Celine, har inte med det här nu. Nu säger jag det för framtida Celine. Jag löser det i post. Det här är väldigt svårt att äta utan att bli lite gris runt munnen. Och det första jag säger om den här kommer att låta elakt, men det är det faktiskt inte. Det smakar som en Big Mac med så här pannbiffar. Men alltså det smakar faktiskt, det smakar som att det är mer kött än en Big Mac i alla fall.
får jag äta. Ja. Nej, men absolut, det är ju bambiff galore och sen är den här jättesöta dressingen på liksom. Det är ju superklassiska smaker och om man gillar det, då är det ju helt rätt ställe att gå till liksom. Ja, men jag kan verkligen tänka mig att om man har vuxit upp med det här så längtar man till det här ibland. Men visst, det är ju inte... Vad ska man säga? Det är ju inte äckligt. Det är det absolut det är inte. Det är lättätet och det är liksom klassiska smaker. Ja. Nu är min väldigt svår att äta. Jag vet inte om man ser här. Det har redan liksom gått sönder lite. Men alltså, jag gillar ju att de drar på mycket av allting. Den smakar mycket av den här såsen, osten. Men det är lite svår att äta så de borde ju verkligen tonat ner det lite. Men då kanske man känner mer av köttet. Det var min sås. Oj. Ja, det är Då ska vi byta kanske. Alltså jag kan gärna ta ett pet, men jag vet inte hur jag ska vända på den här, så lycka till. Tack. Vad fint. Sista chansen att kolla på mig utan mat i hela ansiktet. Men det är ju en fryspuck och vi brukar inte recensera det här, men samtidigt, vi kan inte åka till Norrland utan att testa Frasses, kände vi. Så det är en kul throwback liksom. Ja, men verkligen. It is what it is. Jag tyckte den var lite rolig. Det är väldigt tydlig smak av västerbottenost, vilket på något sätt nästan gör den lite lyxig. Ja. Eller att det känns som lite mer liksom. Den där var ju väldigt försiktig i övrigt med smaker. Mycket enklare att äta, men den är ju godare med ostan, helt klart. Precis. Och det här kommer inte bli en recension liksom. Vi recenserar ju inte såna här burgare. Men återigen, vi är här, då testar vi det här. Så det är kul på plats. Ska testa en sån här också. Det blir någon slags bevis för att vi faktiskt har varit i Norrland. Räksallad. Räksallad och lökringar, min favoritkombo. Aldrig testat. Det är inte min kopp av te, men om ni gillar räksallad, go for it. Linus, jag vill ha betyg på pommeskryddan. Och just det. Vad är din pommes? Jag kan ta den här lilla. Herr Åberg, pommeskrydda. Oj. Jag känner att jag är hemma. Det är jättegott. I all sin enkelhet. Det är jättegott. Så var det här bacon? Ja. Det smakar sån här baconsnacks på bion liksom. Ja, precis. Gott. Ja. Nej, men, Lite räksallad på det. ja, precis. Jag vet inte om det är några avslutande ord, men det är faktiskt. Välkommen till Norrland, eller på sig. Vi ska väl suga i sig den här räksalladen och sen röra oss vidare. För vi har fler burgare att käka då. Precis. Let's go. Servettskrämd ut. Bon appetit. Servettskrämd. Ja. Bon appetit. Vad är min? Kör vi eller? Ja, jag har kört en stund. Okej. Välkommen till Östra Kyrkogatan. Ökås. Alltså, gud vad jag är pepp. Ja. Det här, vi rankar de här som 12 i Sverige. Men faktum är att det är ingen av oss som har testat dem. Det är faktiskt Stefan som har testat dem. Precis. Så nu är det upp till bevis. Ja, Stefan. precis. Jag har pratat väl om det här stället väldigt länge. Nu ska vi se om jag är kyrk. Ja, men jättehärlig lokal. Vad kan man säga? Det började som en food truck, blev en restaurang. De har en till restaurang som vi ska besöka lite senare idag. Jag tog en cheeseburgare, en dubbel rubbet. Då får man dubbelt kött, pommes dipp och en dricka. Det blev 200 spänn på lunchen. Jag har tagit en Wesley Snipes och det roliga är att det enda jag kommer ihåg att det är duja på den. Men det var typ någon chili mayo eller något sånt där tror jag också. Eller nej? Jalapeno mayo var det nog och pickles var det på den. Kanske någonting mer. Titta på mig. Nej. Men Vi klipper in det. ja, precis. Men du tog en spicy burgare och alltså man känner verkligen när det är en italiensk ganska chili-stark korv, bredbar korv som de har på. Den doftar verkligen jättemycket. Den luktar som en stark burgare. Doftar. Doftar som en stark burgare.
Jag kommer aldrig lära mig. Stekytan är exemplarisk. Ja. Den är så här reka, snygg. Ja. Liksom. Ja. Så här silkeslen. Superpepp på det. Annars är det här en väldigt klassisk cheese. Det är hackad lök, det är senap, ketchup, pickles. Det är 110 gram köttpuckar och nu börjar vi äta. Skål. Skål. Den här är jättegod. Wow, vad bra den här var. Den här var både jättestark samtidigt som den var mjuk och krämig och len. Nej, de var, som jag. Ja, precis som du. Nej, men det här var lite imponerande faktiskt. Kul. Ja, det här är verkligen som en ultimat cheeseburgare. Gud vad jag älskar en god cheeseburgare. Det är typ det bästa jag vet. Så att livet... Some for us. Glöm din dröm. Du får beställa in en egen. Nej, men det är så här, det är bra sötma från ketchupen. Den är rund. Liksom det är syra från pickelsen och senapen. Den är krämig från osten. Köttet är magnifikt. Den är smörig. Brödet är, alltså det är superbra. Wow, vad kul. Och det enda negativa jag kan säga om den här egentligen, det är som sagt att dujan är jättestark. Så att jag har en så här eldig smak i munnen som förtar lite grann av allt det andra. Det är också väldigt mycket en duja runt hela nyllet. Och hela händerna och armarna. Alltså det är... Vad bra att du har vitt på dig, Marcus. Nu har jag inte spilt den. Nej, jag har inte spilt än. Men det är liksom, det är olja och kladd överallt. Det är lite liksom. obalanserat, jag ser det. Ja. Jag smakar gärna din. Ja, absolut. Självklart. Jag är väldigt taggad på smaken där. Men supergott det här också alltså. Men believe the hype på den här. Så vi får se om det smaken kommer fram nu när det har käkat så starkt. Just det. Det här är jättegott. Vi ser den. Det är jättegott. Den är helt magnifik. Ja. Den här är god, den är obalanserad, den är för stark. Den blir för salamitung. Men väldigt god. Men är det där en av Sveriges bästa cheeseburgare? Det där är en av Sveriges bästa cheeseburgare. Definitivt. Alltså jag tycker, som sagt, jag tycker den här var lite obalanserad, men cheeseburgaren gör att den liksom, de behåller sitt betyg. Som tveklöst. Vi kommer uppdatera recensionen med lite ny text. För liksom reflektera liksom. Det är 2 år sedan Stefan skrev sin recension. Men wow. Bra jobbat ÖK. Otroligt kul när man har peppat i flera år på testhamburgare och så möter en förväntning. Ja. Sjukt roligt. Verkligen. Men sen tyckte jag var okej. Jag tyckte det var bra tryck i jalapeno-majon. Ja, jag fick en... Hade på mig, sen tycker jag inte gjorde jättemycket. Nej. De är snäppet över godkända på att säga. Men godkända. Men det är inte samma nivå som börjar. Absolut inte. Och jag fick ostsås till min och det är ju ost. Det är gott, men det är ingenting så här. Alltså, prova det. Nej, alltså grymt kul tycker jag. De här sätter en ny nivå för Umeå och för oss, helt klart. Ja men verkligen. Jag är sugen på att äta upp. Jag ska inte äta upp. Andra ska få prova. Men wow, igen. Kul. ÖKs. We love you. Skål!
Redo? Nu är vi på GK. Nu är vi på GK! Systerrestaurang till ÖK, eller vad heter den? Östra Kyrkogatan. Ja, och där är gamla kyrkan. Mycket kyrka här uppe. Jag är från Bibelbältet så jag känner mig hemma. Och fasen vad fint det ser ut här också. Vi är inte så överraskade efter den magiska cheeseburgaren på ÖK, men... Nej, vi var ju lite hoppfulla och beredda på att det ändå kunde likna. Men jag är ju en vanlig cheeseburgare, men du har ju något väldigt speciellt där. Ja, jag har ju... Vad heter den? William. Så det är en Emmy-sås med i istället för y. Och sen så var det stekt lök och rostad lök kanske? För det är lite rostad lök här i. Och den stekta löken är karamelliserad med Trocadero. Trocadero. Det var svårt att säga. Ja. Man säger annorlunda i Norrland, va? Trocadero. Nej, men man säger något annorlunda. De har något annat uttal. Har de inte det? Vad heter den här drycken? Trocadero. Vad heter den här drycken igen? Trocadero. Vad heter den här drycken? Ja, men det vet väl för fan allihop. Och vad är det för fråga? Alla hela Sverige vet ju att det heter Trocadero. Men berätta om Emmy-såsen, vad det är för. Ja, så Emmy-såsen är ju en... Vi antar i alla fall att det är en take på såsen från Pizza Loves Emily i New York. Som enligt oss är världens bästa burgare just nu. Och den här såsen har ju totalt exploderat, speciellt i Spanien. Så den åt vi ju hur mycket av som helst där. Så det blir kul. Börja med Emmy-såsen där nere som cheeseburgare är liksom. Ja. Skulle du kunna flytta på bestickkorgen, Tobbe? Och det är ju liksom basen, den här såsen ska ju vara gochujang, och det hade vi också på Stockholm Burgerfest på vår festivalburgare förra året. Så Exakt. ja, en sås som är varmt om våra hjärtan. Och både du och jag har ju ätit i den burgaren i New York, så att vi båda vet ju vad vi... Och ätit 100 olika takes på den såsen. Så vi kan vad vi snackar om, eller vad man säger. Men nu hugger vi väl in här. Skål! Kolla lite. Jättegott. Men gud vad pepprig den här. Ja, här har de smattrat på med peppar, för den träder igenom här för mig också. Jag vet inte om du ser här, kameramannen. Det är extremt mycket pepparkorn. Vänta lite. Jag vet inte hur tydligt det ses. Nej. Men det är extremt mycket peppar. Och det är ju gött liksom. Vi kommer ju från Funkyland där de också lägger på hur mycket peppar som helst. Så Men det är lite gött. skadade liksom. Ja, precis. Men när jag säger oj, det är mycket peppar, då är det mycket peppar liksom. Min är ganska mjuk. Jag tror att den rostade löken är det enda som egentligen har någonting som är konsistens. Så den är lite mjuk. Och lite nästan för försiktig i smaken. Jag hade önskat att de hade bränt på lite mer smak i den. Lite mer sås kanske hade räckt. Men köttet är jättegott. Smakerna är riktigt goda. Det är rejäla, allting är hackat i den här. Hackad silverlök, hackad gurka, rejäla bitar, mycket krisp. Det är riktigt nice. Skulle önskat lite mer ketchup senap, liksom, för att verkligen få fram de klassiska cheeseburgarsmakerna. Men alltså, det här var riktigt bra. Riktigt bra. Och jag måste ju säga, alltså den Trocadero stekta var karamelliserade löken. Det finns ändå någon så här fruktig sötma i den när man tar bara lite av löken. Så det är lite kul att det faktiskt märks ändå på något sätt. Och det ska ju vara samma råvaror helt och hållet. ÖK och GK, så... Ja, helt plötsligt efter att ha tagit en tugga här så märker jag att din var ju ännu mer pepprig än vad min var. Du har lite sås i skägget. Vi är ju alltid brutalt ärliga här, för det är vår grej liksom. Supergott. Jag gillar den här början också, men jag tycker den var tajtare på ÖK. That's a fact liksom. Fan vad de körde på med svartpeppar. Ja. Jag vet att några skulle ha haft problem med det här, skulle jag säga. Och såsen
Den är jättegod. Jag skulle gärna vilja ha lite mer sting, Ja, men det är kanske lite mer djuphet i den. Men den är lite för försiktig för vad den är liksom. De har blandat ut den lite mycket kanske. Men återigen, alltså jag är inte negativt inställd den här början. Jag tycker den var svingod. Det är bara att man kommer från, var det en halvtimme sedan åt vi en av Sveriges bästa burgare, hands down, eller burgarställen. Ja. Och den är också riktigt bra, men den har en liten sån finjustering att göra, skulle jag säga. Ja, men precis. Jag tycker ju cheeseburgarna är väldigt lika varandra. Men den där var lite för tam liksom. På förra stället var ju den lite mer spexade burgaren vi tog lite för spicy. Så att jag tror att det kan vara liksom, de har satt cheeseburgaren, det gäller bara fintuna de här specialburgarna lite. Jättetrevligt ställe också. Ja. Jag är supernöjd. Här kan jag sitta länge och äta burgare. Det kommer vi göra också. Du har hela dagen på dig. Ja, nästan. Du ska vidare till andra ställen också. Ja. Men pommesen är krispiga, goda, salta. Mycket pommes också ändå liksom, för lunch. Originaldressingen, ja. Originaldressing. Jalapeno-dippen, god. Jag är nöjd, jag är jättenöjd. Jag är också jättenöjd. Ska vi låta de andra få smaka? Ja. Nej. Vi har låter de redan andra ätit smaka. burgare idag. Cheeseburger. Marcus får sitta där med kameran istället. Då äter vi, eller ja, Marcus kanske får smaka, så rullar vi vidare sen. Jag sa krispsallad, originaldressing, ost. Rödlök, tomat, ost. Ja. Låtsas sen kunna Och jag glas. vitlök. Han skulle kunna säga alltså choklad, ostron. Precis. Ska vi se, choklad, majonnäs, musslor. Ja, just det. Ja, jag ser ostron. Ja, just det. Ostron, majonnäs. Hitler rödlök. Ostron. Jag kan inte riktigt sitta närmare. Kan du inte? Nej. För då blir det liksom... Nej, det här blir jätteweird. Då kan jag inte röra... What's up my homies? Men, alltså sitt lite mer isär. Med benen. Jag säger pew pew. Vad säger du då? Oh my god, lasers. Ja. Vi är på Megazone. Ja, Laserdome här i Umeå. Som har en restaurang som heter Shore Shots. Vi har fått alltså sjukt många tips om. Kanske en av de mest drivande liksom, ställena som vi måste besöka idag. Fått många mejl, Instagram-kommentarer, DM. Folk säger att de är bättre än ÖKs. Mycket leva upp till. Vi får se. Kul. Det börjar dock inte jättebra, för jag beställde in en cheeseburgare och man ser ju inte osten. Where's my cheese? Kan ju kolla på den här också. Det är inte så mycket ost här heller egentligen. Men det är en grym stekyta på dem. Det är riktiga lazy edges på dem. Superkrispigt nästan. Så vi får se hur det går. Ja. Det här är inte en superklassisk cheese, utan det är dressing, det är tomat, det är rödlök. Men i ett briochebröd. Den ser rätt nice ut. Och jag har ju en jalapeno garlic dream. Det är ju jalapeno och vitlöksdressing som är det stora här. Picklad chili, picklad rödlök, lite sallad. Ser trevligt ut. Och vi har ju dubblat de här också, ska vi säga. Det måste vi göra. Livet är för kort för enkelburgare. Och det ser ut som klassiskt bröd, får man säga vad det är för bröd. Ja, men det är Garants brioche med sesam som är faktiskt vårt favoritbröd för hemmabruk. Så precis. Det är rätt nice. Ska vi ta en tugga? Det tycker jag. Let's go! Oj! Den här poppade mycket mer än vad jag trodde. Hur är din? Den är mycket krämigare än vad jag trodde den skulle vara. Så jag tror båda två är ganska positivt överraskade. Men den är lite tuggig. Liksom.
Jag känner att jag måste dricka lite medan jag tuggar. Den här är inte tuggig. Jättebra med den picklade chilin. Det lyfter hela början faktiskt. Jag tror den här vitlöksdressingen och jalapenos också är det i den. Men den skapar den här skönt umami-tugg liksom. Så kommer den här picklade chilin. Och den picklade rödlöken bara liksom ger lite syra till det. Och hetta. Det var riktigt trevligt faktiskt. Alltså den här är nice, men det är originaldressing. Och det är så här, det är inte, för mig är inte det här riktigt en cheeseburgare, utan det här är mer som en, jag vet inte, classic eller originalburgare, vad man ska kalla det. Men det är goda smaker, absolut. Men jag hade kanske gärna sett en lite mer simpel burgare på menyn också. Jag är taggad för den här. Den här var riktigt bra. Synd att de inte har en klassisk cheeseburgare annars. Liksom. Då snackar vi ju senap, ketchup och sådär. Jag tror jag ska vara jätteintressant. Hälen på den här bottenbrödet det är svalt. Det är man inte värd på alls. Okay. Det kan vi säga, det kanske är det enda negativa jag kan säga direkt med den. Det är att de kanske skulle ha rostat brödet mer. Det är som en liten pannkaka. Den trycks ihop väldigt snabbt. Ja. Den där är mycket bättre, det känner jag direkt. Det är mycket mer anonym liksom. Den behöver någonting som... Ja, vad lustigt, den här är mer tuggig faktiskt. Den här var jättegod. Vad kul. Ja. Men jag gillar vitlökssmaken i den här. Det är ganska påträngande på ett bra sätt. Det var bra. Men den är lite tråkig, tycker jag. Den här behöver någonting mer liksom. Den behöver vara enklare eller roligare. Och om jag får kommentera en sak till med burgarna. Det var ju liksom när vi kollade på menyn. Det fanns ingen som bara, den ska vi ha. Nej. Det brukar vara ett tecken på man kan tajta till menyn. De saknar någon burgare liksom. Ja, precis. Många ingredienser. Liksom, det var mycket sriracha på väldigt många burgare. Det var intressant. Men samtidigt, man kanske inte känner för just en sån burgare. Då går typ 3 av burgarna bort direkt liksom. Bra. Ja. Fun fact, alltså Laserroom, jag blir pepp på det här. Jag är gammal laserveteran. Jag har faktiskt vunnit SM 3 gånger. Jag zonar bara ut lite. Ja. Så, ja. Runt millennieskiftet där, så det är ganska länge sedan. Men kul med laser. Det är ingen som vill spela med mig idag, tyvärr. Jag har spelat med Laserdom med dig. Säger man Laserdom? Ja. Laser, ja. Det var inte kul. Du hade ju taktik och du gömde dig och grejer. Medan jag bara känner så här orkar och bara fungerar inte, jag förlorade. Men shoutout Cybertown 90-talet. Och shoutout till Toby som vann SM 3 år. Anyway. Hommesen, inget att skriva eller prata så mycket om. Jag tycker de är schyssta. Jag tycker de är, ja. Nej, men jag tycker de är bara... Tycker du? Ja, men då så. Kasta in handduken här. Nej, jag nöjd. Ja, det var bra. Men alltså, jag tycker det var bra. Men det var ju... Men helt ärligt med pommesen, vill bara snacka lite mer om. Tycker du inte att de är lite... De smakar inte så mycket? Ja, lite. Jag tycker att de är... Alltså, men jag tycker... Alltså, de där smakar ungefär som de på ökost, tycker jag kanske. Men Kubens pommes var bättre. Definitivt. Kubens har haft dagens. Det är de bästa pommesen hittills idag. Frasses not so much. Men ja, nej, men det var schysst, men inte bäst idag. Nej, men jag är väldigt överraskad över kvaliteten Umeå har. Det har varit riktigt bra burgare. Ja, alltså har vi fått någon dålig burgare? Nej, det har vi inte. Nej. Vi har bara fått bra burgare. Ja, vi ska äta mer burgare, men det är bara så här lite så halvtidsvila och bara wow. Ja. Grymt Umeå. Hej Umeå. Nu drar vi vidare. Pipio.
turn off events. Vi måste åka hem tidigare. Vi fick ett inställt flyg så vi ska gasa bort till flygplatsen. Jag ska hoppas att vi kommer hem med tidigare flyg. Oj. Ja. Är du stressad, Toby? Jag är lite stressad. Ja. Nu håller vi tummarna att vi hinner med. Mot flygplatsen. Inte en sekund att förlora. Go, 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 go! Plattan i mattan! Men lagligt! Ja, precis. Livet som börjar recensent, va? Herregud. Han vid Toby? Ja, precis. Ja. Var det en halvtimme till godo eller någonting? Ja. Alltså, den var ju försenad, annars hade vi inte hunnit med den här. Nej. Så vi missar några börjare, men that's life liksom. Vi åt alla de viktiga, känner jag. Ja. Men Celine och Marcus glada i alla fall. Vi får komma hem! Till Sverige! Va? Spelar det? Ja. Vilken pers! Vilken tur vi hade som var med flyget. Alltså, vi missade ju de sista 3 timmarna av resan på grund av det här. Alternativet var att åka hem imorgon. Och det var inget alternativ? Nej. Vi hann ju beta av nästan alla ställen, men inte alla. Så vi får återkomma till Umeå i framtiden. Finns det några ställen som du tycker att vi har missat så får du gärna säga till. Men med det sagt, de började vi testade var faktiskt överlag fantastiskt bra ändå. Alltså. Vi var imponerade. Alltså, att det skulle finnas så många bra ställen, det trodde jag faktiskt inte. Där vi är ju peppade på att komma tillbaka nu, så är det ju. Dansa då! Sexy cool ut. Jag tror jag kan köpa in Scott i Doesn't Know. Kan jag köra den hela videon? Ja, just det. Eurotrip. Ja, det var väl den dansen du gjorde? Oh! Ja, och den här resan är faktiskt gjord mycket tack vare våra medlemmar på YouTube som stöttar oss liksom. Ja, genom medlemmar. Ni som blir medlemmar, liksom, ni får hänga med bakom kulisserna på de här resorna. Och vi är otroligt tacksamma för det. Tack! Och glöm inte att vi har riktigt schysst merch på shop.burgdukes.se. Sweatshirts, we har hoodies, t-shirts. Riktigt fina. Köp gärna någonting. Det här var ju vår första Norrlandsresa, men vi vill ju såklart göra många fler. Berätta för oss, vilken stad är viktig för dig att vi kommer och besöker? Vi vill plocka så mycket bra som möjligt. Ja, vi är hungriga. Mer burgare, tack. Det blir många resor i år och det är så kul. Så det var en snabb dagstripp till Umeå. Tack för att ni kollade och vi ses nästa video.